Ja, jag säger god morgon och hälsar er välkomna till... Ja, det är faktiskt den sjunde sändningen utav den här fredagssoffan. Det är ju en aktualitetskvart för mest för då medarbetarna i Borås stad, men alla som har internet kan ju nå den via Bamboozer, som det heter då. Och så fyller man i det då på sökfältet fredagssoffan, så kommer man till det här programmet och alla som vi har sänt tidigare också. Under veckan som gått så har det hänt en hel del och Göran Björklund som är med här i redaktionen och jag, vi fick köra en liten fredagssoffa special faktiskt här i veckan. Och det är så att Borås stad samlar alla sina chefer en gång om året till en stor föreläsning och en liten genomgång av verksamheten. Och Chefsforum 2012 hade ett nytt inslag och då hade vi med tre små intervjuer med tre stycken chefer som hade gjort bra ifrån sig här i sitt jobb. De tre cheferna var Marie-Louise Bengtsson ifrån Väster och sen var det Andreas Sikström ifrån komvuxenheten och så var det Michaela Öberg Grufman ifrån Öster. Så att då har vi, de filmerna ligger faktiskt på YouTube, så att det kan ni gå in och titta på där. Så de var uppe på scen där och fick en litet pris och så här. Sen var huvudtalaren då Anna Dyre. Och hon jobbar ju med hur man jobbar med sitt varumärke. Och då var det meningen att hon skulle berätta lite grann för cheferna hur vi viktiga cheferna är i det arbetet. För de är ju lite förebilder för de anställda i Borås stad och så vidare. Och hur man kan jobba med sina hemsidor och sitt material som man har i verksamheten då. Alla cheferna har ju fått den här informationen nu, så är det deras jobb att gå vidare ut i organisationen och se om vi kan förändra detta så vi får en riktigt bra bild utav Borås stad som arbetsgivare då. Dagens gäst i soffan är Olle Svensson som har hand om Borås stad skog, så att Olle, du får komma in här och sätta dig. Och skogsavdelningen, ja, den ligger ju på tekniska förvaltningen nu. Det är man. Ja, men det har den inte gjort hela tiden. Ni var på lokalförsörjningen tidigare och ni har flyttat över. Fått ny chef och ny nämnd och nya medarbetare eller nya arbetskamrater har du fått. Mm. Vad gillar du det här? Eller hur gick den här flytten? Var den helt friktionsfri eller? Ja, vi har ju varit på tekniska förvaltningen nu i 2 år. Ja. Ja, det är sen den nya omorganisationen vi hade då, ja. Ja, och vi har ju under flera år funderat på att skogen och parken kan höra ihop till exempel. Ja, just det. Vi har fått en ny nämnd och en ny chef och jag personligen tycker att det har varit, ger en kick, det ger en något nytt. Mm. Och vi hade en jättebra organisation innan också, men nu har vi kommit till en ny organisation. Vi slås ihop med det gamla gatukontoret och jag tror att vi har nytta av det, både de gamla medarbetarna som jobbade där och vi nya som kom dit och formar någonting nytt tillsammans. Mm. Klart att det var lite rörigt när vi skulle flytta och innan besluten togs och så, men både jag och mina medarbetare har nog upplevt att det har varit gått bra. Ja, och det här med närheten till parken här har ju en viss betydelse för ert arbete också, om jag förstår det rätt. Jajamän, vi och parkavdelningen ligger ju i tanken, om man säger så, nära varandra. Vi jobbar med mycket med gröna frågor, med frågor för boråsarna och så där har vi ju kommit till en bättre förvaltning för oss, för vi hjälper parkavdelningen med väldigt mycket jobb också. Med våra... Ja, ni är ju ute i parkerna och ja, hjälper till med just träd och såna här saker då. Jajamän, ja. Utan att konkurrera för mycket med servicekontoret så hjälper vi parkavdelningen med en del åtgärder som inte annars hade blivit gjorda, kan man säga. Nej, vi har ju en avdelning där som är utförare då, och det är servicekontoret då. Ja. Serviceförvaltningen, ja. Vilka delar är det som ni arbetar här med på skogsavdelningen? Det är flera olika ben som ni står på, så att säga. Ja, vi har ju 3 olika ansvarsområden, vi kan kalla det för enheter eller sektioner. Mm. Det är skog. Ja.
som sköter. Och skog, det är, ni har en hel del skog, eller vi ska jag säga, ja, Borås stad. Ja, Borås stad äger ju väldigt mycket skog, ungefär 10 000 hektar, som då är 20 000 fotbollsplaner. Ja, jag sa det Tolle när vi pratade här innan, att 10 000 hektar, det har jag ingen aning om hur mycket det är, men då hade han en bra pedagogisk förklaring på detta då, att det är 20 000 fotbollsplaner, och det är mycket alltså. Ja, ja, vi är ju en av Sveriges största kommunala skogsägare, en bland de 10 största i alla fall. Ja. Så den förvaltar vi, och den ska ju både ge då mångbruk så att säga, för bråsarna så ska det vara fina och nära till våra strövområden. Vi ska gynna mångfalden i skogen. Vi ska till och med öka den, är våra mål. Och mångfald i det sammanhanget, vad är det då? Det är både biologisk mångfald och mångfald för de som är och besöker oss. Det kan vara att man har en fin skog, man gör en fin picknickplats och man producerar fint virke. Så det kan vara mångfald på det viset, är väldigt, väldigt, väldigt mycket. Dessutom ska då skogen ge ett rätt så bra, rejält ekonomiskt överskott varje år, så att vi har den. Det är kravet tillsammans med de andra kraven. Man tjänar pengar på detta då? Ja, tjänar och tjänar, men det ska ge ett överskott. Ja. Ja, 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 ja. Ja. Och sen var ni ute, jag såg i någon tidning att ni var ute på lite gungfly här ute i Vänga och höll på med någonting. Det var en artikel där. Det var en andra, ett annat ben då, att vi förvaltar kommunens naturreservat. Ja. Vi sköter kalkningar åt länsstyrelsen i både sjöar och vatten, sjöar och våtmarker. Ja. Vi har ändå fiskefrågor i Borås. Våra fiskesjöar och våra potentejkvatten i Borås. Vad heter det, sa du? Potentejkvatten, det är alltså att vi släpper i regnbåge och människor köper fiskekort och tar upp dem igen. Okej. Okay. Ja. Ja, det finns väl en här uppe på Hulta, har du väl? Ja, Glasögonsjöarna eller vad man nu kallar dem. Och vi har Transåssjön som har blivit väldigt populär på vägen ut mot mark. Ja. Kina. Ja, just det. Vi gör lite reklam för de här fiskeklubbarna. Ja, det får du göra. Vi har Pickesjön som också, den sköter vi inte i egen regi, utan en fiskeklubb som sköter det vattnet. Mm. Vi har naturvård på egen mark som vi sköter och slår väldigt mycket betesmarker och slottmarker på den verksamheten som vi pratar om. Ja, just det. Har vi inte kor som går och betar också? Vi lisar kor, både i Asar och Älmo och så lite varstans. Ja. Ja, jag vet att upphandlingsavdelningen var lite konfunderad när de fick det uppdraget att skulle lisa in kor för att hålla undan sly och så här då. Nej, betande kor, nötkreatur överhuvudtaget är en bristvara. Kommer att bli ännu värre. Det är för så. Att antalet bönder med kor och nötdjur minskar för varje år. Så det kommer att bli en hårdvaluta framöver. Det slutar med att Borås stad får köpa in ett antal kor och ha hand om dem också då? Ja, det där vet jag inte om jag ens vill svara på, för det är naturligtvis en politisk fråga. Men så länge vi kan ha ett samarbete med lantbrukare så tror jag att det är bra, för kor ska ju skötas på både helger och veckor och över hela året. Också. Och så då, vi har funnit en bra idé. Ja, precis. Och då är det de bäst lämpade att sköta de här korna. Liksom. Jättebra att fungera sådana samarbeten som vi har. Det är ju sån här win-win-situation som man pratar om idag. Ja. En annan del som hör till den resultatansvaret också, det är natur- och rekreationsleder som inte haft så väldigt länge. Vi har haft den där verksamheten i ett par, tre år. Och i den ingår till exempel Knalleleden och Sjuhärsleden. Leden runt Pickesjön, om du har gått den någon gång, Janne, så är den ett sånt exempel på där vi försöker att utveckla de här lederna och spåren nu, som inte är elljusspår och sånt, för det är Fritid och folkhälsa som har det då. Ja, okay. Så där går vår regnläst. Ja, för att ni har väl gjort ett jättestort jobb uppe på Röja Åsar också med den här stugan där uppe och omgivningarna. Ja, där. Men, och det är många år sedan vi gjorde det. Mm, och våra reservat sköter sig inte själva, utan de är beroende av hävd genom historien, genom urminnestider. Vi har kartor sedan 1648 från Röja Åsar och Ramsula. Okay. Och den har skötts, och det ska vi fortsätta med och utveckla. Och de som sköter det är inte du som springer omkring här ute i skogen, utan du har ett helt gäng med något som du kallar för OSA-anställda. Jajamän, det är vårt andra uppdrag. Ja. Vi har ett uppdrag då att förvalta skog och mark och natur. Det andra uppdraget är att sysselsätta personer med flera stycken besvärligheter i arbetsmarknadsåtgärder. Och där har vi ett uppdrag att sysselsätta 65 personer.
Och då jobbar ni tillsammans med Arbetsförmedlingen med detta då? Ja, men också tillsammans med Arbetslivsnämnden. Ja. Arbetslivsförvaltningen? Ja. Ja. Okay. Förvaltningen där. Ja. Ja, just det. Det är de som en väg in så att säga. Ja. Och sen, ja, just det. Sen har vi uppdraget att hålla de här människorna med riktiga arbeten. Det är vi väldigt noga med att betona att de gör riktiga arbeten. De gör allt ifrån Hjälpeparken som vi sa tidigare. Vi har ett arbetslag i djurparken hela året. Ja, just det. Det har ni också. Ja. Vi har parker i, lite överallt ute, både i stadsdelarna och i kommunen. Och naturligtvis i våra egna skogar. Hur ofta är det så att man går in i det här jobbet och får kvaliteter där och kunskaper och sen går vidare ut i samhället och får en anställning? Det är vårt mål. Ja. Vissa går väldigt snabbt in, kommer in och går ut. Vissa har sådana besvärligheter kan man säga, så de blir ganska länge hos oss. Ja. Och finner en ordning på sitt liv hos oss. Ja, okay. Så det är båda delarna. Men vårt mål är hela tiden att när människor är mogna för att ta steget vidare och komma ut i ett annat jobb, så är det vårt absoluta mål. För hos er kan de få kompetensutveckling i det här med att jobba med motorsåg då och mycket som hör till skogen då. Till, vi ger dem ju till dem med motorsågkörkort idag, så att alla våra anvisade kan vi kalla dem idag som inte är precis på väg in har motorsågkörkort och har klarat det. Okay. Och den utbildar vi faktiskt internt och det är vi lite stolta för. Vi har ju en kille bland våra handledare som kan både utbilda och utfärda motorsågkörkort. Ja, just det. Och sen så har ni något nytt projekt på gång här då med gröna fingrar eller vad det var med Försäkringskassan? Ja, det heter det Gröna vägen. Gröna vägen heter det, okej. Okay. Ja. Jag tog med ett exempel ifrån deras arbete här som de gör på hösten och vintern. Ja. Det här som ni ska få här på stadshuset sen jag går. Det blir jättefint. Det sätter vi nere vid kommunalvården där vi har lite betygsmöblemang. Det blir ju perfekt. Det blir jättebra det. Det är alltså en verksamhet som har hållit på några år i projektform. Mm. Nu blir det en liten ändring till 2013. Så vi har ett samarbete med Sjuhärads samordningsförbund. Som är en sammanslutning av Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen, regionen och Sjuhäradskommunerna. Okej. Okay. Det är då människor som är lite annan kategori än den vi har normalt. De här är kanske mera vanliga människor som har gått så populärt som det heter i väggen. Ja. Som vi har under kortare tider som en grön rehabilitering. Det är alltså bevisat att man mår mycket bättre, tillfrisknar mycket snabbare om man både jobbar och vistas i en grön miljö. Mm. Det finns många studier i Sverige på det då. Jag var ute uppe vid antroposoferna uppe i Järna vid något tillfälle för när jag hade utbildningscentrum. Och de jobbar just med den här kategorin människor också. Ja. Och sa också att detta gör skillnad liksom. Ja. När man får följa växtligheten och detta liksom. Ja. Det är bra att vara i myllan ibland emellanåt. Mm. Vi hade ju du halkade ju in på den där mossen fast vi glömde, jag glömde att svara på det. Ja, just det. Ja. Vi jobbar ju då med en del tillgänglighetsfrågor. Och det är vi ganska stolta över att vi nu har färdigställt en ganska lång spång i Vänga mosse. Som är 900 meter lång. Plus att man då kan gå en grusväg som är jämn. En mosse är ju väldigt lätt att tillgänglighetsanpassa. För den är platt ut och så själv. Ja, just det. Ja. Och då har vi ungefär en och en halv kilometer som man kan komma rakt ut i mossen, ta sig över en fin bro och ta sig till andra sidan på mossen. Och det är ett projekt som vi är jättestolta över och som gör att alla kan komma ut i naturen och komma nära naturen. Ja, jag har några sådana exempel till på några fiskebryggor som också är tillgänglighetsanpassade. Ja, det är smart. Mm. Och sen, vi pratade ju pris inledningsvis här och här har jag då skogsmullepriset eller vad säger man, det var västsvenska skogspriset fick du ju faktiskt 2006 då, skogsskölden, och det var till dig och de bara öser beröm över dig här om hur bra du är och stort engagemang för skogs- och naturvård och tar gärna del av ny kunskap och omsätter i praktiken och sådana här saker, så det var ju fantastiskt. Men är det egentligen nyttigt med så mycket beröm under det ordet? Ja, jag vill nog säga att det där priset kanske var jag som fick motta. Ja. Men jag tror att, eller jag vet att det här priset var riktat till alla våra medarbetare på skogsavdelningen. Så
Du tar inte åt dig alltihopa själv? Inte alltihopa själv, utan det, den här priset får man inte om man har en bra organisation. Men det är ju så, Olle, att chefen har en väldigt stor betydelse. Så där kan du inte smita undan, utan du gör ett bra jobb som chef på Borås Stad. Jag gör så gott jag kan, och jag tycker det är roligt att vara chef och försöker att få utvecklingen och gå framåt. Ja, det är bra, Olle. Du, jag brukar ju titta på vädret här. Det ser ju rätt så bra ut. Det är kallt som 17, det är, nej, 14 var det vi spara. Det var inte 17 grader, det var bara 14 grader minus här. Och ja, imorgon så blir det väl nästan skidväder. Mm. Har du vallat? Nej, men jag kommer att vara ute i naturen, men inte åka skidor. Nej, okej. Okay. Ja, vi tackar så mycket Olle Svensson och jag, Janne Persson, för dagens soffa. Och så ses vi nästa fredag.